Hej och välkomna till veckans avsnitt av Datapodden. Mitt namn är Gustav Rengby. Och Jag heter Konstantin Ekström. Och vi, Jag och Konstantin vi sitter här i sommarvärmen i studion. Mm, I barshorts. Eh, Nej, inte riktigt. Nästan. nästan. ja, eh, eh, Och spelar in, så då blir vi ensamma i det här eh, avsnittet också. Det är men, inte alla är... som vill vara med. Men vi har ändå tre artiklar. Ändå. Det har vi. Turligt nog så mm. har vi lyckats gräva fram det. Mm. Konstantin, ska ja. du börja? Mm. Det händer ju faktiskt saker under sommaren också. Och vikten av robusta tester och rutiner för testhantering. Ja, det blev bolaget Crowdstrike påminda om här. Mitt bland semester. när de lyckas orsaka det förmodligen största it-haveriet i historien och vi andra fått påminnelsen av betydelsen av att ha en plan B. Programvaran från det amerikanska cybersäkerhetsföretaget var avsett att skydda mot krascher och störningar av viktiga system. Det blev precis tvärtom. Fredagen den 19 juli blev det systemet som fick allt att krascha. Och När jag säger krasch, då menar jag nästan definitionen av en datorkrasch. Nämligen, man kunde nämligen se Windows Blue Screen komma upp där. Och För att nämna något konkret om omfattningen så läste jag här att omkring 8,5 miljon Windows-enheter kraschade. Det är ett par stycken. Det är några stycken, ja. Och Det fick flyg att stå kvar på marken. Det var störningar, i hälsovårdstjänster och problem med betalningssystem. Och detta hände på fredagen. Och På söndagen så rapporterades fortfarande att mer än 1 800 flyg i USA hade ställts in. Och 9 900 var försenade. Och fortfarande på måndagen så rapporterades CNN om att Hundreds of US flights are cancelled for the fourth straight day lite svettigt. Så hur kunde detta hända? Men först tänkte jag berätta lite kort, vad är Crowdstrike? För Jag hade aldrig hört talas om det här förut och det hade nog ganska få människor i ärlighetens namn gjort också. Men jag tror nu vet ja, var man och kvinna var Crowdstrike är. Inte helt bra för varumärket att man blir känd eh, nu. Inte på det sättet. Man brukar väl säga att all publicitet är bra publicitet men jag är inte så säker på det i detta fallet. Men hur som så är Crowdstrike ett amerikanskt cybersäkerhetsföretag som är grundat 2011 och baserat i Austin, Texas. Och sedan starten så har företaget vuxit snabbt genom att erbjuda en rad säkerhetstjänster med hjälp av en målbaserad programvara. Och De har tusentals anställda och betjänar företag i länder över hela världen. Och enligt deras webbplats är de leverantörer till 538 av Fortune 1000-företagen. Och Det är alltså de tusen största företagen i USA. Eh, baserat på omsättning, om jag inte är helt ute och cyklar nu. Så att många stor, riktigt stora bolag använder deras programvaror. Medan företagets primära produkter är avsedda att blockera hackare och skadeprogramvara programvara har Crowdstrike också anlitats för att undersöka stora dataintrång. Demokratiska nationella kommittén, DNC, anlitade Crowdstrike 2016 för att undersöka den ryska hackningen av servrar. Och Sony Pictures anlitade företaget för att undersöka en cyberattack 2014 kopplat till Nordkorea. Så Det är avancerade saker de håller på med. Så vad, vad var det då som orsakade det här globala avbrottet? Ja, det hör, här härrör från en uppdatering som CrowdStrike gjorde av sin främsta cybersäkerhetsplattform. En molnvaruprodukt som kallas Falcon. Och När Crowdstrike då skickade ut en uppdatering till Falcon som integrerar med andra delar i datasystem och programvara som Microf som Windows-produkter från Microsoft, orsakade det en funktionsstörning som i princip inaktiverade hela system. I nyhetsrapporteringen har man kunnat se bilder från flygplatser med blå skärmar. Den här blue screenen. Så i, typ, det var någon liten fil som bara raderade hela OS ungefär. Mm. Eh, sen kommer en olycka, sällan ensam. Det sammanföll nämligen också med ett avbrott bland Azure-tjänster. Mm -hmm. De säger att det var ett kortare avbrott och de säger att det inte ska vara relaterat. Men det, liksom, det blev liksom lite perfekt storm för det hela under den här fredagen. Eh, men vad är då Crowdstrikes respons på det här? Eh, Crowdstrikes VD George Kurz sa att han var djupt ledsen. Det kan man vara. Ja, mm. ja. Han klargjorde att det inte fanns någon möjlighet att det var en cyberattack. Men betonar att även om problemet hade identifierats och att en fix hade utfärdats så sa han att det kan ta tid för vissa system att återgå till det normala. Eftersom det inte bara systemen kan återhämta sig självt. Utan Det måste vara lite tekniker som går in och rebootar om systemet. Jag läste om någon som hade tvingats reboota om 15 gånger innan det kom Oj. tillbaka igen. Så det är, lite, det, är lite det är lite svettigt fint. för dem just nu, får man säga. Ja, ja det, vi får väl hoppas att det finns en framtid för dem här efter också. Mm. Men Samtidigt så läste jag någon kommentar eller inlägg. De bara, om man har så viktiga system som på en flygplats eller sjukhus. Och sån här. Då kanske man ska ha ett reserv-backup. Om mm. det är så att det inte, absolut inte får gå ner. Ja. Nu är jag inte IT-expert ex, it på det sättet, men om det är liksom så mega-mega-viktigt så då kanske det är bra att ha något annat. För det kan hända. Ja, det, kan det hända så kommer det ju ske. Ja, det är väl more ja någon typ av... Nej, inte, liksom, Murphy, Murphy slår inte mor. Så länge det finns en liten sannolikhet så eh, sker det ju någon gång i alla fall. Mm, mm, vill säga. Mm. Så att, eh, det är väl sant. Ja, nej, nu kanske man då kanske man ska använda de här nu. För blixten slår ju aldrig ner på samma ställe två gånger. <laughs> nej, men så är det ju. Det är ju man kan ju vara säker på att de slag. kommer ha rigg. Om de hade det, de hade säkert oerhört rigorösa tester innan. Mm. Det är nog inget snack om, men det säkerheten de har nu, den måste ju överträffa allt annat. Så att, ja, ja. Nu är det väl väldigt ja. säkert att använda ja, det här tjänsten. Jag var tvungen att lägga till, för jag såg på Twitter också, som det inte heter längre, utan X. Då har Elon Musk gjort ett inlägg att vi har tagit bort alla våra crowdstrike installationer men det var väldigt oklart om det överhuvudtaget var ens för kund. Eller om det bara var något han skrev. Men han gjorde en liten kommentar om det. En syrlig sådan. Men det här måste ju vara ändå någonting som liksom har risk att det blir vanligare med att allting blir i molnet och, och så va? Mm. Alltså för, för, Förut var det ju svårare att få ut en sån här eh, liksom uppdatering på så många Datorer. Jag går man tillbaka tiden så liksom du var du tvungen att trycka in en diskett för att uppdatera. Ja, precis. Så det skedde ju aldrig mm. på, på en sån grad, liksom, så snabbt. Mm. Det är ju lite lättare nu att göra sådana här misstag. Mm. Och kanske också att man har en större distribution också. Jo. Ja, för, för det här fallet var ju till och med så att äh, Microsoft hade själva tagit fram någon liten något lite program som kunde hjälpa till att, liksom för att ju liksom återställa. Ja. Um, det hela. Eftersom det var så otroligt många enheter som, ja, var... som påverkades. Ja, det ju jobbigt. Jobbig situation. Svettig sommar. Inte Precis. bara sommarvärme. Inte bara sommarvärme. <laughs> uh, ska vi gå vidare? Mm. Då har vi en artikel från Klick. Uh, från Klicks hemsida. 16 juli så kom det ut en med rubriken Click Talent Cloud is now generally available. Och Det är ju så att för ett tag sedan köpte Click integrationsverktyget Talent. Det här var ju någonting som nämndes också. Vi pratade Gartners magiska kvadrant här ganska nyligen och det här nämndes ju som en av de positiva dimensionerna som Click gör. Att de liksom bygger ut det här så att de har dataintegration bakom. och sådär. Men nu är alltså den här integrerad in i Clicks infrastruktur och, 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 och General Available. Click Talent Cloud. så det är väl en cloudtjänst. Så Click Talent Cloud är byggt på Clicks molninfrastruktursplattform med fokus på att hantera data integritet för dina AI analysprojekt säger de. Det möjliggör data engineers och data scientists. att bygga AI-förstärkta dataflöden som levererar data som man kan lita på säger de. Och i och med att de släpper det här General Available så nu är den liksom, får man bygga produktionssätta och sådär på den så vill de lyfta fram tre saker här i och med att de släpper det. Eh, först och främst, eh, Första steget här, det är att det, det här är liksom en enkel AI-förstärkt dataintegration. Säger de. de säger ett No Code Pro Code-gränssnitt för att skapa dataflöden med kopplingsfunktionalitet till 400 olika datakällor. har de byggt. Det här är ju liksom ett vanligt pipeline-verktyg eh, som, man, eh, som man, ja, de flesta har. Eh, och talent, det här är ju liksom grunden i talent tror jag också. Att man kan bygga sådana här pipelines. Eh, Konstantin, du ser lite sådär uh, ifrågasättande ut när jag säger no code pro code. Nej, det var exakt har du aldrig det. hört det uttrycket förut? Nej. Inte jag heller. <laughs> Ja, jag var tvungen att googla. För man brukar ju prata no code, low code. Ja. Men no code är ju som tidigare. Att det handlar om ett grafiskt gränssnitt att liksom programmera i. Och Pro code, det är bara att programmera. Alltså, det är bara code? Ja, det är bara vanlig coding. Men det är inte det att man har liksom lagt till lite AI på det hela? För då blir det pro nej, nej, utan det nej. Är liksom, då är det professionell programmering. Så man vill säga att man har allt ifrån liksom den här... Liksom grafiska programmeringen till liksom att du kan lägga till lite skriptkod. Mm, mm. Det är det man vill säga med no-code, pro-code. Men ja, det är oklart om det, om det verkligen är... Det låter som lite, jurid... ja, låter som lite ideologiskt här. <laughs> pro-code, jag är för kod. Ja, ja, just det. Ja, ja, det, är sant. det är sant. Det var första punkten. Mm. Man har liksom 400 konnektorer i det här liksom, data integrationsverktyget som är enkelt att använda. Men det står ju att det är lite AI-förstärkt också i transformationen. Och så så där. Klart, ja. Mm. Ja, såklart. Nästa del då, det är att i den här Talent Cloud eh, så finns det dataproduktstöd. säger de. Eh, det finns en ökande mängd tillämpningar för varje datapunkt som man har i en verksamhet. Eh, detta drivet både av AI men även av en allmän digitalisering och automatisering. Och Då blir det ju viktigt att skapa liksom modulära datapunkter som kan använda, återanvändas och användas av många användare och tillämpningar. Det, det här är ju någonting vi pratar om ofta och dataprodukter och så vidare. Och I Clicktalents Data Marketplace kan man sätta upp dessa dataprodukter där man får liksom en vi av ett antal dataobjekt som sedan kan göras sökbara och tillgängliga för presumtiva konsumenter. Och Man lyfter det här då att när man använder den här data marketplace så får man direkt då tillgång till datakvalitetssiffror som visar hur, hur datakvaliteten står till i den här datakällan. Man får tillgång till lineage. Och allt det här är för att då skapa ett större då tillit för konsumenten till det här datat då, så att de ska förstå vad de använder. Så det lyfter de. Är du intresserad av tredje punkten här också? Vad de är, villiga, eller som de är sugna på att prata om? om jag tycker vi drar den så kan jag se vad ja, ja, jag tycker om den. Ja, vi kör den också. Då har vi tredje punkten. Ja. AI Trust Score. I AI-eran här är behovet av liksom korrekt högkvalitativ data i realtid större än någon sin, säger de. Därför har man tagit fram något man kallar Click Talent Trust Score for AI. Någon slags förtroendebetyg. Mm. Det är ett ramverk med sex kvalitetsattribut som påvisar en datamängds mogenhet för att användas i ett AI-projekt. Och Det här är någonting som man lyfter som att, man är, att Click är liksom unika att ha tagit fram det här. Och då frågar man sig, Det visas här också i artikeln med liksom lite olika dashboards. Man, ser liksom, man får se de här sex dimensionerna då med ja, olika en dashboard. Hur, hur, mycket, hur bra tar den här datamängden och, och väger upp mot de här. Och, eh, de här dimensionerna då är diversity, timeliness, accuracy, security, discoverability och LLM ready. Alla de har man liksom som en slags kvalitetsdimensioner på sin datamängd. Och De visar lite grann i... Det finns videos kopplade till varje av de här områdena. Inspelat från eh, Click Connect som var i början av juni. Deras stora summit. Och här visar de lite exempel då på eh, hur de då tittar lite närmare på accuracy och security-dimensionerna. Då kan man se liksom hur de har utvecklats med tiden i förhållande då till en dataset. Hur bra är den här dataseten användas för AI? Och så, ser, så kommenterar de lite. Ja men här, har vi fått, här har vi fått en uppdatering av datat eller att man har spesat datat bättre och då ökar accuracy-delen. Security går ner för att det visar sig att de har Eh, persondata som fortfarande finns tillgängligt i den här. Som är oskyddat. Då. Så lite sådana typer av då de här, är de här ä, dimensionerna som de har tagit fram. Då. Det kanske blir enkelt då för en data scientist eller en AI engineer att utnyttja det här datat sen för, mm. för sin ä, ä, modell eventuellt. Det var Click Spännande. Alltså, något sätt, allt de säger är ju sant. Ja. Det, är så här, det är ju bra filosofi. Ja, eller hur? Det ja. jag tycker, tycker jag. Marketplace såg väldigt... De, de visar ju lite film på den också. Mm. det ser ju väldigt fint och trevligt ut att jobba med. Får man väl säga. Mm. Det är säkert eh, positivt. Mm. Eh, äh, man, kanske den här, den här sista punkten är kanske den som är lite mer, är roligast då också. De säger att de är unika på det, mm. men man undrar då om det om den här ramverket. liknande ramverk. om vi kommer att se att andra tar efter här. Mm. Det är lite, lite spännande. Mm. Det är ett tecken på att det är bra, mm. får man säga, när alla gör det. Ja, men precis. Så att det är inte bara positivt när man är Nej. unik. Kan man säga. Nej. <laughs> om men det man finns en till som gör det, då mm. börjar det bli intressant. Men finns det så att man behöver också ha någon form av dataplattform under? Va? Alltså att den körs på, det, där, det lagrar datat. Ja, precis. Det här är ju ett integrationsverktyg, Talend. Mm. Och ETL-verktygen, transformationsverktyg inne ja. i. Det är som ett litet SSIS. För det fanns ju där man kunde göra joins och precis, ja. transformera datat. Mm. Så att den, du transformerar och integrerar data mm. Mm. i den här. Nej, precis. De, jag tror att i demon här så hade de lite olika datakällor. Snowflake bland annat och så vidare. Mm. Som, som Men då. det är som källa. Men när du väl, när du har transformerat det, då måste du ju spara den någonstans? Ja, det kan du nog göra i olika dataplattformar också. Precis, då skjuter man ner det till någonstans. Ja, mm. Mm. precis. Så det orkestrerar och transformerar mm. i det här verktyget. Nej, men den, det blir lite intressant att säga. Jag tycker ändå en, den är lite rolig den här AI Trust Score. Var är vi på väg i det här? Kommer vi behöva den här typen av... Det känns nästan som en del av den här marketplacen. Jag vet inte riktigt var den här AI Trust Score fanns någonstans. Mm -hmm. men det var intressant att, man, att veta vad som, vilka parametrar tittar man på. Vad är det som gör att den är bra för... Eller vad bedömer de ja. är bra för då? Ja, precis. Ja. Ja, det är intressant också. Och Det kanske också är så med de här data. Alltså det, det växer väl ihop. Det borde vara på samma ställe. Att man har på de här när det beskrivs kring dataprodukten. Att man mm. ser alltihopa där. Alla dimensioner där. Men ja, vi får se. Det, det är kanske är första gången vi pratar om en sån AI-trust liksom, score. Men det kanske dyker upp mer. Vi mm. vet att Talend var tidigare och tog upp det här data fabric-begreppet. Mm. Så att, de är nytänkare på det också. Mm. De anser sig nog vara liksom en sån, ett sådant verktyg för, för att stödja en, en data fabric. Liksom. Mm. Det, det designmönstret. Äh, det. Ja, det var klick. Ska vi gå vidare? Mm. Vi snackade lite grann om AI, LLM, LLM Ready. Mm. Men för att innan man kan trycka in sin data då måste man ju ha data och träna sina AI-modeller. Just det. Mm. Och i takt med att data då blir mer eftertraktat, vilket det ju blir nu när alla ska träna sina LLM-modeller och det kommer in ständigt nya på marknaden som är tillgängliga, så blir det faktiskt också svårare att få tag på data. Ny forskning från Data Provenance Initiative som är en forskargrupp ledd av MIT. De har funnit en dramatisk minskning av innehåll som görs tillgänglig för att träna AI-modeller. I åratal så har de som bygger kraftfulla AI-system använt enorma mängder texter, bilder, videor hämtade från internet för att träna sina modeller. Men nu börjar den källan sina. Under de senaste året så har många av de viktigaste webbkällorna som används för att träna AI-modeller begränsat användningen av sin data. Studien som granskade 14 000 webbdomäner som ingår i de tre vanligast använda AI-träningsmängderna upptäckte en framväxande kris i samtycke. Alltså en samtyckeskris, uttrycker de det här som. Detta då utgivare och onlineplattformar har vidtagit åtgärder för att förhindra att deras data används då eller skördas för användning av träning. Då. Och forskarna uppskattar att i de tre datamängderna som kallas C4, Refined Web och Dolma har 5 av all data och 25 av data från de högkvalitativa källorna begränsats. Dessa begränsningar ställs in genom Robot Exclusion Protocol. Som tydligen, jag känner till det här tidigare, är en gammal metod för webbplatsägare att förhindra automatiska bots från att genomsöka deras sidor. Så det är väl typ scraping, eller om man säger, som man förhindrar då med den här filen. Och studien fanns att så mycket som 45% av datan i en uppsättning i C C4 hade begränsats av webbplatsernas användarvillkor. Vi ser en snabb minskning av samtycke till att använda data över webben som kommer att få konsekvenser, inte bara för AI-företag utan också för forskare, akademiker och ideella organisationer sa Shane Longpre, som är en av studiens huvudförfattare. I åratal så kunde AI-utvecklare samla data ganska enkelt. Men den generativa AI-boomen de senaste åren har lett till spänningar med ägare av datan. Många av dem har bekänkligheter kring att den huvudföretaget används som AI-träningsmaterial eller vill åtminstone få betalt för att någon använder deras data. När motståndet har växt har vissa utgivare satt upp betalväggar eller ändrat sina användarvillkor för att begränsa användningen för träning. Då. Andra sajter har blockerat de automatiserade webbcrawlers som används av företag som OpenAI, Antropic och Google. Sajter som Reddit och Stack Overflow men också nyhetsbolag som Associated Press som då bland annat äger Wall Street Journal. De har börjat ta betalt av AI-företag för att åtkomst till data. Så att Man har gjort det som ett avtal helt enkelt. Och Andra har gjort vidtagit rättsliga åtgärder, där bland, bland annat New York Times som stämde OpenAI och Microsoft för upphovsrättsintrång här förra året. Och anklagade företaget för, företagen för att använda nyhetsartiklar för att träna sina modeller utan tillstånd. Företag som OpenAI, Google och Meta de har gått till ytterligheter senaste åren, som de säger det, för att få till då mer data. Och det innebär bland annat att man har transkriberat Youtube-videor för att då bara kunna få eh, ännu mer data utifrån liksom, sånt man, man redan har. Eh, och även justerat sina egna datapolicys. Omfattande det kan ju utgöra ett hot mot AI-företag som behöver ha en stadig tillgång på högkvalitativ data för att hålla sina modeller uppdaterade. Men det kan också innebära detta är de stora företagen, men det kan också innebära problem för de här mindre. Eller framför allt för dem. Mindre ai företagen och akademiska forskare som är beroende av offentliga datamängder och kanske inte har råd att licensiera direkt från en utgivare. Common crawl är en datamängd som omfattar miljarder sidor av webbinnehåll underhålls av en ideell organisation, så det är en annan typ av datamängd. Denna citeras mer 10, i mer än 10 000 akademiska studier. Som exempel på användningen då för de här. Eh, eh, de från akademin och de mindre bolagen. Eh, de intervjuar artikeln Yasin Yernit som är maskininlärningsforskare på Hugging Face. Och Hon kommenterade samtryckeskrisen och sa, Föga förvånande ser vi motreaktioner från dataskapare efter att text, bilder och videor har, de har delat online används för att utveckla kommersiella system som ibland direkt hotar deras försäljning. Så att om jag är en eh, skribent, en författare, då läser eh, AI-modellen in, tränas på den och kan generera liknande innehåll. Mm. Eller om du är fotogra jätteduktig fotograf eller målarbildskapare. Kanske liksom digital bildkonst. Mm. Då använder man deras arbete, trycker in den och sen kan man skapa likadant. Man har, liksom tagit dem i, man har stulit liksom sättet de jobbar på och använder den och sen så sätter de i arbete. Så där, där finns en liten, en, en, en liten konflikt i det hela. Men jag varnar för att, ä, att, ä, för att om all tränings, AI-träningsdata behöver elhållas genom licensavtal då skulle det utsluta forskare och civilsamhället för att delta i styrningen av teknologin. AI-företag har hävdat att deras användning av offentlig webbdata är lagligt skyddad under fair use. Men att samla in ny data har blivit lite knepigare. Det finns klart en oro bland AI-chefer att slå den så kallade dataväggen som är deras term för punkten där träningsdata på den offentliga internet har uttömts och resten göms inom betalväggar. Har då blockerats eller låsts in i exklusiva avtal. Vissa, tror, vissa företag tror att de kan övervinna datavängden genom att använda syntetisk data. Och Det här har vi talat om vid tidigare tillfällen. Någon gång. Ja, just det. det har vi tagit upp lite grann. Mm. Och det är alltså data som i sig själv genererats av AI-system för att träna modeller. Så att då har man ju tagit ett data, en datamängd och sen använt en ai för att fylla i luckor eller liksom utöka datamängden. Eh, men många forskare tvivlar på att dagens AI-system är kapabla att generera tillräckligt med högkvalitativ syntetisk data för att ersätta den datamängd som, eh, som går förlorad nu. Då. En annan utmaning är att medan utgivare kan försöka stoppa AI-företag från att skrapa deras data genom att placera begränsningar så är dessa begär inte juridiskt bindande. Det var lite nytt för mig också. Och att efterlevnad är egentligen frivilligt. De, de jämför det här, det är kanske olika lag. Det här är en amerikansk artikel så det kanske är mm. olika mellan USA och Europa. Men de beskriver det som en förbjudet att beträda-skylt. Alltså den... Ja, men det är de här robots.txt. Exakt. är bara en de facto-standard mm. på något sätt. Precis. Så att de har ingen rättskraft. Mm. Utan det är snälla, gå inte här. <går> Stora sökmotorer. De, de hedrar de här oftast liksom begärandena. Och flera ledande AI-företag som OpenAI och Anthropic de, de har offentligt sagt att de gör detta. Men andra företag som den AI-drivna sökmotorn Perplexity de har anklagats för att ignorera de här. helt enkelt. Vissa webbplatser kan motsätta sig att AI-jättar använder deras data för att träna chattbottar för vinst. Men kan fara vilja att låta en ideell organisation eller utbildningsinstitution använda samma data. Men här finns ett litet problem idag att det inte finns något bra sätt att skilja mellan dessa användningar. Eller blockera den ena och medan tillåta den andra. Men det finns också en lärdom för stora AI-företag eh, som har behandlat internet som en buffé med data utan slut under många år. Utan till ägarna av datan mycket av Som artikeln De avslutar artikeln med att säga till slut om du utnyttjar webben kommer webben börja stänga sina dörrar. Mm. Ja, hårda bud. Ja, verkligen. Rolig, rolig liknelse där med All You Can Eat Buffet. Exakt. Man tar bara sushi-bitarna sushibitarna. Liksom Just det, skapa bort riset ja. och bara äta laxen. Liksom. Och Till slut så finns ingen sushi kvar. Nej, precis. precis. Ja. Men frågan är liksom, jag börjar fundera på hur stort problem med detta. Det är klart att det är liksom lite framväxande. Mm. Men kan det innebära att liksom hela utvecklingen liksom hamnar på en plateau här inom ja, kort. Kanske bara bli G eller vad heter det? generation fyra här av uh, OpenAI. Ja, ja, de... Nästa går inte. Liksom. Nej, men det senaste budet är väl ändå att det ska vara nästa sommar så skulle GPT 5 och de skulle ha liksom PhD capabilities, vad det nu innebär. Ja. Det är ju en utökning av ett, av ett gammalt problem. För det där är väl, tidningen har väl länge haft det här, till exempel Google News som har varit inne och mm. sammanfattat nyhetsartiklar mm. som man har varit förbannad på. Mm. För att du vill att man ska klicka vidare till, till den grundläggande tidningen mm. och inte hålla på Liksom bara att du sammanfattar andras ja, just det. Eh, nyheter. Mm. Men det är väl otroligt oändligt mycket större skala ja. nu. Mm. Och många fler än bara journalister som drabbas då. Ja, men precis. När det är hela liksom, allting. Mm. Och X hade väl också att man liksom gjorde det omöjligt i och med att de här gen är att Man kan inte längre crawla X Nej. på Twitter. Mm. Alltså... Uh, Nej, de är, uh, man ska ha sin egen Grock som det tränar precis, på sitt data. Ja, precis. Mm. Eller köpa loss antagligen. Mm, mm. Ja, vi, vi får väl se lite vad, vad som händer där. Om, uh, om det går att bygga några nya modeller. Mm. Eller så kanske det är någonting för uh, EU att ta tag i här. Kanske man får se AI Act att kommer robots, uh, robots-definition liksom, mm. lag, lagmässigt. Vore det kanske är positivt. Mm. Det var tre artiklar. Ja. Och nu tar vi och får återgå till hängmattan. Då. Mm. Visst är det så? Ja, men exakt. Mm. Tack så mycket för att ni har lyssnat idag. Tack så jättemycket. Hej då.